Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag ska vi sminka oss ett fullt ansikte med bara produkter från influencermärken. Jag gjorde nyligen en video där jag pratade om det absolut, absolut bästa ifrån alla möjliga svenska influencermärken som Hiccup, Indie Beauty, Kaja Cosmetics, Rebecca Stella Beauty, etc. Lövengrip, alltså you name it. Och idag tänkte jag att jag skulle sminka mig med några allihopa faktiskt produkter ifrån influencermärken. Och det är allt möjligt, allting av det här använder jag väldigt väldigt mycket. Det är ingenting som är nytt eller bekant av mig direkt, utan jag kommer prata om dem as we go. Jag ska börja med att sätta upp den här lilla luggen I have going on, och sen tycker jag att vi hoppar in i den här videon. Jag tänkte att jag också tog ett skincare prep. Det är kväll när jag spelar in den här videon, så ni kommer inte få något wear test, så jag skippar solskydd. Det är ingen av märkena som har ett solskydd ändå, men jag tänkte att jag skulle göra en snabb hudvårdsrutin. Och jag har gått hela dagen med det här sminket, eller vad heter det, den här hudvården på huden, så blir det bra. Jag har en sån här återvinningsbar liten pad. Sedan har jag den här som jag tycker jättemycket om. Det här är Lövengrips Clean och Calm Micellar Water. Och hela den här Clean och Calm serien, alltså, jag skojar inte när jag säger, alltså, jag är besatt. Jag tycker att Lövengrip har verkligen steppat upp på senaste. Och den här är väldigt, väldigt nylanserad, det här micellärvattnet. Men jag har fått använda det här ganska länge, för att jag ska framöver göra faktiskt ett reklamsamarbete. Det här är inte någonting med det att göra överhuvudtaget, men jag ska framöver göra ett reklamsamarbete med Lövengrip. Då fick jag testa lite saker som kommer släppas nu under våren och så. Men nu är jag ganska säker på, nu fick jag i alla fall prata om den här, men jag är ganska säker på att den här har släppts nu. Och jag tycker jättemycket om den här, och jag är som sagt inget jättebig fan utav micellärvatten. Det vet ni kanske om ni hänger med mig på typ Instagram och sådär. Men jag tycker att den här är supertrevlig, speciellt när jag gör typ så här, för det gör jag ändå ganska ofta. Kan ha gjort hela min hudvårdsrutin på morgonen och sen behöver jag preppa inför och filma eller vill att det ska gå snabbt och så. Den här tycker jag är jättetrevlig. Lämnar huden rengjord utan att kännas torr. Så den här tycker jag super mycket om. Jag tycker om som sagt hela den här Clean och Calm. I den videon där jag pratade om mina favoritprodukter så pratade jag om rengöringen, alltså gelrengöringen i den här serien. Bra. Sen ska jag faktiskt plocka fram en ny, men den är inte ny utan jag har tagit slut på den. Samma sak med nästa steg sen som är nästan slut. Men jag plockar fram en helt ny idag, för att jag slängde faktiskt ur den gamla i förrgår. Det här är Hiccups Dewy Skin Glow Serum. Och de här har jag testat, Hiccups hudvårdsprodukter har jag testat sedan de släpptes. Och de har släppt lite sporadiskt under 2021. Gud, det här med åren, hörni. Men det här är typ mina två favoritprodukter som jag ska prata om här nu. Alltså, de är svinbra. Och den här är nog min absoluta favorit, tror jag. Det är ett jätteplumpande, återfuktande och lystergivande serum. Och när jag har det under smink så här, så brukar jag faktiskt ta ganska mycket. Om man använder det i ett hudvårdssteg så bara för dagen, så behöver man kanske inte ta riktigt lika mycket. Men jag gillar den här jättemycket i alla fall. Superhärlig, återfuktande, plumpande, lystgivande. Och sen uppe på det så går jag smacka på direkt. Det här är Hiccups Honey Glow Priming Moisturizer. Och även den har jag köpt en ny, som ni ser. Men jag har lite kvar i den här. Jag hoppas att den räcker. Eller jag tror att den kommer räcka några dagar till. Men jag beställde dem samtidigt. Och sen så, det som jag också har tagit slut på, som jag använde, eller som jag köpte nytt, det var tre saker. Det var deras gel rengöring har jag använt vansinnigt mycket också. Gärna i duschen och så. Nu ska vi se här. Jag tar ut, det här var, det var ungefär två pumpar. Den är lite slut så att det blir inte två fulla pumpar. Men det här är en typ av kräm jag bara använder dagtid. Ibland använder jag den ovanpå solskydd. Alltså, jag har redan återfuktat huden och så solskydd. Och sen den här som en primer liksom. Eller ibland, som den här gången, så använder jag den som min dagkräm. Och som sagt, det är redan kväll här när jag spelar in den här videon. Så jag behöver inte ha något solskydd på mig, men alltså, de här två produkterna ihop, alltså, älskar de här. Det tycker jag är, de här och den ljusblå gelrengöringen är de tre bästa hudvårdsprodukterna från Hiccup. Jag älskar dem, alltså, de är så himla bra. Kika på min Instagram för övrigt, för att jag har någonting på gång med Hiccup faktiskt på min Instagram i början av mars faktiskt. Hint, hint, det kanske är en liten tävling. Sista steget i mitt hudvårdsprepp är faktiskt ögonkräm. Och det här är också från Lövengrip, och det är deras Eyelighter Eye Cream. Och den här är superhärlig, för den är, alltså, det är ingen färg i den.
Men den är så fin under makeup. Det här är typ, alltså jag vet inte hur mycket, jag använder den här mer eller mindre typ varje dag under makeup, typ som ett preppande steg. Svinfint, och den är lite så här kylande, den puffar av, den återfuktar jättefint. Man kan, jag har ju torra fläckar här, så att även om man inte generellt ska ha ögonkräm precis på locket, för fukten liksom flyger dit, så gillar jag att ha droppar lite grann, så att de torra fnasorna blir lite mindre. Och den här är så trevlig skinprepp alltså. Jag gillar verkligen vad de har gjort med den här serien Lövengrip alltså. Super bra. Nu fortsätter vi med ögonen. Jag har ingen ögonskuggsprimer som någon av andra märken har gjort, utan jag använder min absoluta favorit, och det här är ju från Gloss Gods. Och jag kommer att applicera det i Gloss Gods That Base, och jag har ungefär 03 tror jag det är. Och resten av februari så tror jag att det funkar Margareta 20 för 20% av den här. Den finns länkad ner i min, alla produkter som jag använder givetvis länkade ner, men den här finns länkad ner i min beskrivning alltid, eftersom jag typ alltid använder den här numera. Och jag tror att Margareta 20 gäller februari ut. Och när jag har dragit ut den med en pensel så ser ni att jag går allt över med en svamp. Man slösar lite produkt, men jag tycker att det blir ett jämnt och tunt lager om jag gör så. Så det ser ut som att jag använder lite mer än vad jag gör. Om ni inte går över med en svamp så kan ni använda lite mindre. Okej, de ögonskuggorna är från influencermärken som jag tycker allra bäst om. Det tycker jag är Hiccups, de har bara en. Och sen är det Rebecca Stella The Original. Och jag kan inte för livet bestämma mig vilken jag ska använda. Jag kanske använder båda, ärligt talat. Hiccup tycker jag är jättetrevlig, alltså verkligen så fin. Alltså de här skimrarna är vansinnigt fina, det är ganska unika. Men Rebecca Stellas palett har liksom ett djup som jag tycker otroligt mycket om. Båda de här paletterna finns det en video på min kanal där jag berättar hur mycket jag tycker om dem. Och jag kommer att försöka komma ihåg och länka de här under videon. Och om jag inte gör det så får ni jättegärna påminna mig. Jag börjar med Hiccups palett med en Hiccup-pensel. Jag älskar Hiccups-penslar, jag tycker att de är vansinnigt bra. De är mina favoriter, inte bara när det kommer till influencermärken, utan punkt, jag använder Hiccups-penslar varje dag, jag tycker de är jättebra. De flesta är tyvärr skitiga, men jag ska försöka komma igenom hela. Men det här är i alla fall Hiccups Soft Definer, som är en liten påpackningspensel. Och sen kommer jag använda färgen Naked, som är den här rudare. Det är fortfarande en brun, men det är liksom en rödare brun, eller vad man ska säga. Och den packar jag på i mitt yttre. Varför jag gillar den här Soft Definer så himla mycket, det är för att den är stor nog att faktiskt kunna packa på så här som ni ser. Men den är också fluffig. Alltså den är både platt och fluffig, så att jag kan liksom fejda skuggor direkt med den här. Och ni ser ju, den här skuggan från Hiccup är jättepigmenterade. Och det måste jag säga att det tycker jag att båda Rebecca Stella och Hiccups ögonskuggor, de matta alltså pratar vi om nu, är. De är väldigt, väldigt fina. Väldigt lätta att jobba med. Väldigt pigmenterade, så det tar inte hela dagen. Sen fortsätter jag med den här Soft Definer inåt. Det gör ingenting om ögonskuggsbasen har lagt sig lite grann på locket. För att den ska ändå skära ut med concealer sen, tänkte jag. Eller med ögonskuggsbasen. Och då kommer ni direkt referera till den här. Det här är Buff och Blend. Och den här var, när jag köpte den här, när de här släpptes, väldigt, väldigt platt och fin att jobba med. Den är väldigt lik det, men den är ganska stor nu. Alltså den har blivit väldigt fluffig. Jag vet inte om det är för att jag har tvättat den konstigt. Men jag gillar den här mer som en, bara en fluffpensel. Så det här är alltså 409. Och jag måste säga det, ansiktspenslar från Hiccup kommer jag prata om sen säkerligen. Gillar jag Classic-sättet bäst? Ja, inte fasen alltså. Men ögonpenslar lätt gillar jag Inside and Out mest. Med det sagt så tycker jag att Classic och Inside and Out är de bästa två serierna ifrån Hiccup. De är magnifika och du kommer liksom inte, det kommer inte bli fel med någon av dem. Sen älskar jag tillsammans med Naked här som jag använder, eller heter det Naked? Ja. Så gillar jag den här och den heter Run. Inte rom, run. Och jag tänker ta den på samma pensel. Den är jättefin, jag har använt de här en hel del ihop. Och sen så kommer jag att lägga den precis över den här. Och fortsätta fida. Det gör ingenting att den ramlar ner lite grann på ögonskuggan och så. Det viktigaste är att man får till blenden upp till. Så fixar man till alla de där sakerna sen. Jag ska mörka upp det med den svarta från Rebecca Stella, tänkte jag. Och jag tänkte att vi skulle lägga jättefina intensiva skimmer på locket.
Jag har pratat ganska mycket om hiccup hittills. Det kommer ramla över ganska mycket på Kaja snart och så. Men jag gillar verkligen hiccup som ett märke. Och jag har pratat med hiccup lite sporadiskt på min kanal och ganska mycket på min Instagram och så. Men vill ni ha en full recension på all hudvård och så, så säg det. Jag gör jättegärna en full video så att ni kan gå tillbaka och referera till. För jag gillar mycket, jag gillar inte allt, men jag gillar otroligt mycket. Så att jag skulle definitivt kunna göra en bra och trevlig video åt er, om ni vill ha det. Sen sist i det här steget då så går jag över med ytterligare en hiccup-pensel och det är Eye Blending 1-3 från Classic-kittet. Och den här är väl den enda då som jag tycker kan saknas ifrån Inside Out. Och det är ju inte så konstigt för de hade ju redan släppt Classic liksom, det var ju den första de släppte. Men den är för bra den här, så den är för bra. Jag gillar verkligen den här. Och ja, det är ju hög kvalitet på hiccup-penslar. Nu ska jag inte tjata mer om det. Och i samma sekund som jag sa, nu ska jag inte prata mer om det, så tar jag fram en hiccup-pensel till. Och det här är den bästa, och då menar jag den bästa produkten hiccup har. Det är min mest använda hiccup-produkt och den är helt fenomenal. Ni vet att jag älskar cut creases, ni älskar glitter, jag älskar skimmer. Och det här är hiccups 116 intense shade. Jag har 8 eller 6 stycken såna här. Det här var min sista nu som inte var skitig. Det är dags att tvätta penslarna. Så jag får ta någonting annat för att lägga på skimret sen. Men alltså den här är så bra så ni förstår inte. Den är helt fantastisk. Så den använder jag nu för att skära ut half cut creaset som jag planerar att göra. Innan vi lägger på skimmer. Och när jag har skärt ut ett half cut creaset så tar jag bara fingret så här. Och klappar lite på kanten. Nu vet jag att jag alldeles strax ska lägga massa skimmer på locken. Och svart här ute i kanten tänkte jag. För att jag vill verkligen visa er hur galen Rebecca Stella svarta är. Men jag klappar lite. Bara så att det är en mjukare kant. Nu tänker jag ju då att svappa över till Rebecca Stella. Och skimrarna i Hiccups palett är jättefina. Men de i Rebecca Stellas palett är bättre. Jag tycker verkligen det. Och det tror jag är för att jag gillar ju allting som är over the top. Och om du vill ha en mjukare skimmer typ till vardags så är hiccups bättre. Men det är sagt, de är jättefina hiccups. Men de här är bara lite till. Så jag kommer ta Glam Gold here. Jag tar en. Det här är ju då inte en hiccup eller sådär pensel för att de är skitiga. Men kolla här. Kolla bara. Ja. Alltså. Nej men alltså ni ser ju, alltså det är helt, nu slängde jag iväg en pensel på golvet, men alltså den här är så himla fin. Alltså det är helt vansinnigt. Och sen så går jag in på Beige Dream, som är den här ljusare bara på inre delen. Men alltså, ni ser ju, alltså jag är besatt av de här är helt vansinnigt fina. Om jag någonsin börjar frilansa igen, då kommer jag 100% ha den här i mitt bröllopskit. Alltså det här är typ en dröm för alla som ska gifta sig. Så vill ni ha en bra ögonskuggspalett, om ni ska gifta er, vara tärna, whatevs, så är definitivt den här tycker jag ett riktigt bra alternativ. Mörkare bruna, lite mer rosiga toner, guldet, bruna, svart, en ljus, magnifik. Men vi är ju inte färdiga. Första penseln som jag använde kommer jag att ta pitch black på, och den här är verkligen pitch black alltså. Jag blåser av lite blås bara om det är era egna för fan, inte om ni ska dutta på någon annan. Men kolla bara, jag bara duttar lite här. Jag ska bara få lite mörker här nere tänkte jag. Åh gud! Den är så svart, det här är en av de mest svarta skuggorna som jag äger faktiskt. Jag är ju inte en person som använder jättemycket svart, så jag ska inte påstå heller att jag har 100 stycken. Men det finns ju många paletter som jag äger. Och den här är så bra. Jag dras gärna till den här om jag ska ha en svart. Och när jag har duttat den ungefär där jag vill så går jag in med den största fluffiga penseln. Och bara går över allt det här. Försöker att inte röra alldeles för mycket på skimrarna. För att jag vill gärna att skimrarna ska hålla sig i, alltså på skimmerdelen. Jag ska bara gå tillbaka till Naked i hiccup lite grann. Så att jag inte tappar den heller i ytterkanten. Så att det blir en fin toning. En riktigt bra ögonlook om jag får säga så myself. Sen kommer vi gå vidare till mascara. Och den enda som gör mascara tror jag, det är väl Kaja och LH Cosmetics. Och jag har verkligen i och för sig älskat, nu ska vi se, jag har den här bredvid mig någonstans. Jag har i och för sig verkligen älskat den enda mascara jag har testat ifrån Kaja. Och det är den som jag testade i min senaste Kaja-video, det är Kaja Next Level.
och jag slängde iväg den. Men jag gillar verkligen den här ännu mer tror jag. Det här är Infinity Power Lash ifrån LO Cosmetics och det är deras lengthening. Och jag kommer bara ta ett jättetunt lager för att göra de svarta idag, men jag vill verkligen lyfta den. Jag tycker att den här är riktigt riktigt bra. Om ni vill ha en ny bra mascara så älskar jag den här. De har släppt 2 stycken men jag gillar verkligen båda, men lengthening har varit en favorit, i alla fall den här veckan. Man vet aldrig till nästa sväng. Och när jag har lagt på lite mascara så kommer jag också, det är ingen av de här märkena tror jag som har gjort lösögonfransar, men då tänker jag att då tar jag i alla fall en collab. Så jag kör faktiskt Duff Lashes med Felicia Aveklev. Och det här är de första som de gjorde, My Fave. Och de här är så fina, jag vet inte hur många såna här par som jag har gått igenom. Jag hoppas att de aldrig kommer ta bort de här, för de är så himla fina. Så ja, it really is one of the best. Så, nu har jag fransat på mig, låt oss fortsätta med basen. Jag har som sagt preppat allting, det är lite hudvård, det är lite gott och det har hunnit gotta sig ordentligt på huden. Sen ska vi gå in med primer och jag tänker använda Red Carpet Primer från Kaja. Jag har älskat den här, jag har använt den på flera videor på kanalen. Jag tycker att den är skitbra, den kommer i 2 färger. Jag har den ljusare av de 2. Det här tycker jag är en av Kajas bästa produkter någonsin. Det känns verkligen som att... min gissning, eller vad man ska säga, är att saker som de släpper nu, det är sånt som de har jobbat på egentligen sedan innan lanseringen av Kaja. Typ, eller liksom första svängen. För att allt som de släpper nu är så himla mycket mer välarbetade och omtyckta än vad de släppte förut. Och det betyder inte att det som de släppte förut är dåligt. Jag har till exempel highlighten här och jag älskar den, och det är ett av de första sakerna de släppte. Men... ja, men alltså hela det här rouge-släppet som jag pratade om nyss med mascaran, du vet, med rougen, primen, den nya mascaran, alltså det var ett så bra släpp och jag tycker det är jättekul. Och det gör också att det är väldigt roligt att prata om Kaja. Men jag tycker ju att det är så tråkigt att prata om någonting som man tycker illa om. Då är jag ju hellre tyst, om jag får vara ärlig. Men oavsett så tycker jag att den här Kaja Red Carpet Prime är svinbra. Alltså den är verkligen så bra. Får mitt smink att hålla längre, lyster, I love it, it is amazing. När det kommer till foundation så hade jag först tänkt att jag skulle använda Kajas BB stick, för ni vet att jag älskar dem. Men sen kom jag på att det är ju Rebecca Stella, den här har jag använt så mycket på senaste. Där är Rebecca Stellas Flawless Foundation. Och jag har faktiskt använt den tillsammans med några olika oljor. Jag har bland annat använt den med hiccupsolja. Men just nu så håller jag på med den här. Det här är Indie Beautys senaste släpp som de verkligen nyligen släppte. Det är Indie Beautys Vegan Vitamin C Moisturizing Facial Oil. Och jag har helt enkelt blandat ihop de här på min lilla hand och sen applicerat då på mitt ansikte. Och Rebecca Stellas foundation är ganska matt och fulltäckande. Jag har den i färg nummer 1, alltså den ljusaste. Jag gillar bara att föra till lite olja. Nu ska vi se här, jag har gjort nya naglar idag så jag är redo att skrapa till dem. Men jag har som sagt, den här oljan är från Indie Beauty, väldigt väldigt ny. Jag har bara använt den några dagar. Jag droppar bara typ 2 droppar och blandar ihop de här lite på min hand ordentligt så att de verkligen sitter ihop med varandra innan jag applicerar. Men jag tycker bara att de här är... ja, jag tycker att den här foundationen gör sig otroligt bra på min torra hud när jag har lite olja i den. Och det kommer ju också göra att den inte håller lika bra. Det tror jag att man kan förstå. Men ja, den är skit fin verkligen. Och jag tycker jättemycket om den här oljan från Indie Beauty. Anledningen till att det inte är mer Indie Beauty i den här videon är för att jag har testat allting som Indie Beauty någonsin har släppt. Men jag rensade ut allting typ när jag rensade ut smink sist, för att sakerna är ju gamla. Alltså jag har ju haft dem som de släpptes liksom, typ bronzer, highlighter etc. Och de är ju liksom gamla. Så det här är din wake up call. Om du har haft de produkterna sedan Indie Beauty släpptes, ja då är det dags att byta ut dem, gumman. Det är dags nu. Som ni ser på den här färgen, nummer 01, så är den inte jätteljus. För i höstas här när jag använde den här som allra mest, men jag har fortsatt använda den väldigt mycket, så var ju vi... nej men gud, nu la jag precis över brynet. Damn, jag ska se om jag kan bara... jo, det är bra. Jag tog en sida som var ren. Sög bort lite. Jag har brynvax i brynen om ni undrar. Jo, i höstas så var ju vi utomlands och då har jag liksom haft lite solbränna kvar. Men nu är den liksom long gone. Och då är den här egentligen lite mörk. But still. Jag kom på något, jag tog inte fram någon concealer för att det är inget märke som har concealer förutom Kaja, och jag hatar Kajas concealer. Wow! Men Rebecca Stella har ju faktiskt den. Den är ju faktiskt bra. Men färgerna är ju katastrof. Så vi kan skita den oavsett. Men den här foundationen är inte så katastrof. Den är bara
inte utmärkt om man säger så. Men älskar den här. Nej men alltså, Rebecca Stella's foundation är jättefin på egen hand. Och med den här oljan ifrån Indie Beauty i det här fallet. Eller jag har kört den med hiccups och så. Svinfin verkligen. Alltså jag har, den här sitter hela dagen på mig. Och då menar jag hela dagen. Alltså jag har haft den här på mig från 7 på morgonen till 11 på kvällen. Och den ser fortfarande perfekt ut. Så jag gillar verkligen den här super super mycket. Concealern som jag använder är en som jag har älskat. Jag har fått testa den ett tag innan lansering och sådär. Alltså jag älskar den här. Det här är en av de bästa concealerna som har släppts in a long while. Alltså det här är Make the Makes Vitamin B Covering Concealer. It is really good. Och jag bara tar lite av den. Har också pratat om det i influencer-videon, i Kaja-video tidigare. Jag brukar tjata om det. Jag tycker att det här är en av de bästa sakerna som har släppts punkt 2021. Kaja Cosmetics, deras puder. Jag kommer att använda den. Åh, nu ska vi se här. Den är matta idag. Den ser ut så här. Ge mig bara en liten pensel så ni. Och jag kommer att använda den här lite under ögonen bara. Den här foundationen, trots att jag har lagt lite olja i den, torkar ner väldigt mycket och är väldigt matt. Så jag behöver absolut ingenting. Plus att jag ska inte någonstans då eftersom klockan är sent. Hade det varit så att jag skulle ha gått och klubbat nu. Nu får man ju faktiskt tekniskt sett det då. I och med restriktionerna, men om jag hade gått och klubbat nu då hade jag kanske satt lite mer på T-zonen och så. Men jag ska använda krämrouge och krämbronzer tänkte jag. Så jag lägger bara lite grann under mina ögon så att jag kan slutföra ögonen. Och hur slutför jag då ögonen? Jo, jag kommer lägga samma matta skuggor som jag har här precis under ögat. Och om ni undrar vad jag precis använder för pensel så är det Hiccup Spotlight. Den här kommer jag nog använda till highlighten också skulle jag tro. I den här familjen så sätter man sitt smink under tiden man sminkar sig. Det blir snyggare, det håller bättre etc. Älskar Hiccups Mist. På den här platsen hade jag också kunnat använda Kajas. Men jag tänker att det blev mycket Kaja nog. Men jag tycker att de här är minst lika bra. Det här är alltså deras Preppy Prime Setting Spray. Till skillnad ifrån Kajas mistar. Nu ska vi se. Så är de här, den här ganska matt. Och då menar inte jag jättematt. Men jag föredrar faktiskt flaskan på den här. Jag gillar den här från, oj, det kom en plutt när jag skakade den här. Nej, jag gillar faktiskt flaskan på Hiccups bättre. Och jag tycker att det sitter så bra, plus att det är lite, oj nej, mascara blupp, no worries. Jag tar bort den i slutet, vilket jag absolut kommer att glömma bort. Så den kommer ju sitta där resten av kvällen. Men jag missar definitivt under tiden. Och sen ska vi då använda Kajas BB stick, eftersom jag inte använder den som foundation då. Och för er som inte vet det så använder jag 30W. I som bronzer. Och som ni ser, speciellt i den här foundationen som inte är supermörk. Eller som är mörk menar jag, förstår jag. Som inte är superljus i mina vanliga. Så syns den här inte jättemycket. Men that's the point. Det här är en av mina absoluta favoritstick. För det är en perfekt bronzerfärg för mig. Som sagt, det här är verkligen gränsfall nu när jag har en så pass mycket för mörk. Alltså, jag har ganska mycket för mörk foundation på mig. Hoppas inte det syns alldeles för mycket. Men ja, den finns inte ljusare helt enkelt. Men den här är så jävla fin. BB-sticken. Alltså skillnaden är... Men gud, vad är det här då? Hallå. Grejen med ett med Kajas BB-stick är att det är inte ett kontorstick. Och det får inte vara för mörkt alltså. Svinviktigt. Så ja, och ni ser ju bara, jag ser bara ut som en bronzed goddess. Alltså jag kommer vara så snygg ikväll. Sen att jag ska göra någonting. Standard. Men alltså jag älskar BB-sticken. Det är också en av de absolut bästa sakerna som Kaja har släppt. Och min 10W som är min vanliga foundation färg, den är typ snart slut. Och den här är halvslut. Så, I really like it. Vi ska också använda Kaja Cosmetics blush stick. Alltså de här gjorde de så himla bra. Och jag har använt några på kanalen innan. Jag tror kanske inte jag har använt Sweet Craving innan. Den tar vi. Och då kan man ha två alternativ. Måla den på pensel eller svamp. Jag kommer måla den på svampen. Eftersom det är en svamp jag applicerar med idag. Eller direkt på typ så här, vet du, borsten eller så. Men det ger ett så jävla, kolla bara. Kolla vilken fin färg. Alltså de här är, no. Jag duttade den på min hiccup-palett. Nej men alltså de här är så himla fina. Och i nageln, det går bra nu. Kan jag chilla lite eller? Nej men alltså de här är så vansinnigt fina ifrån Kaja. Mjuka fina färger som går att bygga upp otroligt, otroligt mycket. Perfekt om man har mer pigment i sin hud, om man är mörkare än vad jag är.
De kommer fortfarande att synas, nästan allihopa. Det finns en som är väldigt, väldigt ljus. Det ser ni Filip på hemsidan. Men alltså kolla bara. Jag ser ut som en, jag ser ut jag ser ut som att jag liksom har kommit hemifrån Bahamas. Lite quickly. Jag hade tänkt att jag skulle använda Kajas highlighter, men den har jag också använt väldigt mycket. Tills jag kom på, jag älskar den här. Det här är från LH Cosmetics och det här är deras Infinity Highlighter. Jag tror bara att den här kommer i en enda färg. Jag kör den också med LH Cosmetics penseln för highlighter. Men alltså den här är så vansinnigt fin. Nu ska vi se här, jag ska bara ta bort den här. Den får väl hänga där. Den här är i alla fall så otroligt fin. Men den är lite så här medium mörk. Och jag kom att tänka på den här nämligen. Eftersom jag har en lite mörkare foundation idag. Men alltså den här ger ett helt fenomenalt lyster. Jag skulle säga att den funkar på alla hudtoner upp till det allra allra mörkaste kanske inte. Och inte det allra allra ljusaste. För att jag kan inte alltid använda den här. Det är därför jag inte använder den så jättemycket. För att den är lite lite för mörk för mig. Men när jag har en lite för mörk foundation som idag, då går det jättebra. Och sen alltid över med en svamp. Och kolla bara. Look at that glow. Det är inget typ av glitter, glitterkorn etc här. Utan här har vi bara ett fint skimmer som ser ut som att man har super mycket lyster. I love this. Det här är verkligen ett bra highlighter tips. Verkligen. Men, alltså Kajas Sydney är också magnifik. Så, it's fine. Nu när all min bas är på, skakar highlighter tänkte jag säga, nej, skakar setting sprayen, sprayar med setting spray innan vi går över till läpparna. Till läpparna kommer jag använda två av mina absoluta favoritprodukter, punkt. Det här är LO Cosmetics, deras Magistick, och det här är en av mina absoluta favoritfärger. Jag brukar bara säga pink, men den heter faktiskt Dusty Pink, den här är jättefin. De har också flera färger, och den här är lite lite varmare. En Melomav som är min absoluta favorit. De här är högpigmenterade, jättekrämiga och så himla fina. Jag älskar också läpppennorna ifrån LO Cosmetics. Jag tycker de har gjort ett helt fantastiskt jobb med läppstift. Alltså om ni tittar tillbaka när LO Cosmetics släpptes så vet ni att deras tidigare läppstift som heter Fantastics, de är glansiga, mer sheera. De är mina, alltså de, jag vet inte, alltså jag har gått igenom flera stycken. Det är fan ovanligt. Men så himla fin formula. Men vi ska lägga lite mer bronsigt över den. Och det här är lip oilen ifrån Kaja Cosmetics i VK heter den här färgen. Och den finns också, jag kunde inte bestämma mig innan, men den finns också i en rosare nyans som heter Juicy. Den har jag använt väldigt mycket. Och de här är bara så bra. Det enda, det enda som inte jag tycker om är de här. Och det är ett ganska stort men. Det är den här jävla förpackningen. Jag tror att det är, jag tror att det är Clarins som har samma. Jag kan ha fel. Men den här, alltså den är satan vad svår den är att få upp och den kladdar över fucking allt. Jag vet inte hur många, jag har på riktigt förstört typ 3 tröjor för att jag har tagit upp den här plupp och så har det hamnat den här och försöker få bort lip oil ifrån en typ en vit tröja eller en ljus tröja. I don't think so. Men om man bara vet om det, och nu vet ju jag om det. Så använder jag den här jättemycket, jag tycker den är så fin. De är så fina på egen hand, så fina över ett läppstift, I absolutely love it. Låt mig släppa ut håret bara, så pratar vi. Och där är jag färdig med mitt full face utav influencer brands. Jag hoppas att ni, åh, något har fastnat här. Jag hoppas att ni gillade dagens video, jag hoppas att ni har fått lite tips på grejer. Missa inte förra videon där jag faktiskt pratade om vilka mina ultimata favoriter är från alla influencer brands. Och vill ni ha fler såna här så gör jag definitivt. Vill ni ha full face, jag vet inte, Kaja, full face hiccup. Går väl inte riktigt än, de släpper säkert mer smink i framtiden. Men ni förstår vad jag menar, så gärna det. Jag gör gärna full recension på all hudvård från Hicka, full face av Kaja. Alltså you name it, jag tycker det är jättekul. Om ni tycker att det är kul, så lova att kommentera här nere för ifall du skulle vilja se det. Jag älskar den här looken, jag tänker aldrig ta med den. I will look at this forever. Vad gillade ni i dagens video? Glöm inte bort att trycka tummen upp. Prenumerera jättegärna om du inte redan gör det. Och sen så tycker jag att vi ses igen i min nästa video.